Lasse, Lasse liten. Där är varmt och där är kallt. Lasse, Lasse liten, men Gud råder överallt. Lasse, Lasse liten. Har du någon månljus kväll gått och längtat efter att flyga ut i rymden och besöka månen? Det är du i så fall inte den första som har drömt om. I många hundra år har det funnits människor som fantiserat om resor till månen och till andra himlakroppar eller planeter, som man också säger. För 100 år sedan levde i Frankrike en författare som hette Jules Verne. Han skrev fantasiromaner om hur det skulle kunna bli i framtiden. En av dem handlade om resor till månen. Så här tänkte sig Vern att en månfarkost skulle kunna se ut. Fast den gången var det ju ingen som trodde på sådana fantasier. Men i vår tid är det inte fantasier längre. Nu kan vi resa till månen. Visserligen har varken du eller jag varit där ännu. Men flera människor har ändå lyckats både att åka dit och att återvända hem till jorden igen. Du har säkert sett på TV hur de vandrar omkring där på den främmande planeten. Nu ska vi berätta hur det gick till när människan lärde sig att flyga till månen. Man kan säga att det började för omkring 30 år sedan. Då pågick ett krig som kallas andra världskriget. I det använde man långskjutande raketer för att bombardera fiendens område. Liknande raketer används nu för att skjuta ut månfararna i rymden. Det första land som lyckades skicka upp ett föremål som svävade runt jorden var Sovjetunionen. Det skedde 1957. Man kan säga att det var ett slags extra måne, satellit kallar man den också, som cirkulerade runt vårt klot. Den var inte stor som du ser. I Sovjet kallade man denna apparat för Sputnik. Bara några veckor senare skickade man upp ännu en satellit från Sovjet. Och den här gången fanns det en levande varelse ombord i rymdkapseln. Det var en hund som hette Laika, och man får nog säga att det är historiens mest berömda vovve. Andra djur har också gjort resor långt ut i världsrymden, bland annat den här apan som amerikanerna senare skickade upp. Jag undrar om han var lika rädd som du och jag förmodligen skulle ha varit. Vad tror du? Efter några år hade man lärt sig så mycket om rymdflygningar att man vågade skicka ut den första människan. Det var i Sovjetunionen som detta skedde. Han hette förresten Gagarin. Och när han kom hem till jorden igen blev han naturligtvis väldigt hyllad och uppvaktad. Det är han som står i mitten och vinkar. Att den första rymdflygaren sändes upp av Sovjetunionen var ju verkligen förargligt för Amerikas förenta stater, som vill vara först och bäst med allting. Så nu satte man igång på allvar i Amerika för att bli lika duktiga som ryssarna. Presidenten på den tiden hette Kennedy, och det är han som står här och pekar på en rymdfarkost. Han blev senare mördad. Kennedy lovade att Förenta staterna före 1970 skulle landsätta en man på månen och ta honom oskadad tillbaka. Så nu fick man skynda på. Tusentals tekniker och vetenskapsmän anställdes för att jobba med månflygningen. Och hundratals miljoner kronor anslogs för att betala alla utgifter. Men innan människan kunde resa ända till månen måste hon lära sig att leva i en rymdraket, att styra den, att starta och landa igen. Hon måste lära sig att sova i rymdkapseln och att äta där och att andas på ett särskilt sätt. Man måste prova ut att radio- och tv-förbindelser gick att ordna mellan rymden och jorden. Därför höll man i flera år på och gjorde resor som gick runt jorden på det här sättet.
men resan skedde utanför det lager där det finns luft. Rymdfarkosterna behöver ingen motor, bara de väl har kommit in i sin bana runt jorden. När man hade gjort sådana resor några gånger så vågade man ge sig av på längre färder. Då lämnade man banan runt jorden och gav sig ut i rymden. Man flög runt månen, men utan att landa. För första gången kunde en människa iaktta månen på nära håll och även se hur den såg ut på baksidan. Månens baksida liknar en öken med en massa stora hål i. Så här lät det i våra radio- och tv-apparater den 16 juli 1969. Det var en historisk dag. För nu skulle den första riktiga månfärden äga rum. Nu skulle människor inte bara flyga runt månen utan landa där och vandra omkring på månens yta. Hundratals journalister och tv-fotografer och andra hade samlats på Cape Kennedy i Florida, Förenta staterna, som var uppskjutningsplats. Du kanske tycker att raketen ser liten ut, men den är 100 meter lång, vilket är ungefär lika mycket som 20 tvåvåningshus ställda på toppen av varandra. Och raketens motorer är lika starka som 90 000 lokomotiv. Det är du, 90 000 lokomotiv. Så mycket styrka behövs för att man ska få ordentlig fart ut i rymden. På vägen till månen kunde rymdmännen, eller astronauterna som de också kallas, titta ner på vår egen jord. Den såg ut så här. Det bruna är land och det blåvita är vatten. Jag undrar om du som nu är barn själv kommer att få se det här någon gång. Omöjligt är det inte. En sån här resa går naturligtvis svindlande fort. Ändå tar färden från jorden till månen ganska lång tid. Vet du hur länge den pågick? Jo, i 4 dygn, det vill säga omkring 100 timmar. Sen flyttar 2 av de 3 besättningsmännen på månraketen över till den särskilda lilla maskin som behövs för att man ska kunna gå ner på månen. Månlandaren kallas den. Det är jorden du ser långt borta. Några timmar senare kunde den första människan sätta sin fot på månen. Hans namn var Armstrong. På jorden kunde vi genom radio och tv följa allt som skedde. Det var spännande minuter. Det första Armstrong sa när han kom ner på månen var att detta är ett litet steg för en man, men ett jättekliv för mänskligheten. Sen satte man ut Förenta staternas flagga på månen för att visa att det var amerikaner som var där först. Det var naturligtvis ett lyckligt ögonblick för många amerikaner. Rymdmännen placerade också ut en del vetenskapliga instrument på månens yta. De används till att göra en del mätningar med. Och de står där fortfarande och skickar signaler hem till jorden. Men att gå omkring där på månytan i tjocka, tunga kläder var ingen lätt sak. Så därför blev det inte några långa promenader. Sen var det tid att återvända efter den första resan till månen. Långt där borta ligger jorden som är människans hem. Så här på avstånd ser vi att den liknar andra planeter som svävar omkring i rymderna. De båda männen går in i månlandaren som kör dem tillbaka till den stora rymdfarkosten
och så kan återfärden till jorden börja. 4 dagars resa ligger framför männen. Nu närmar de sig jorden. Det här är Arabien och Israel och en del av Afrika med vatten omkring. På jorden följer man månfärden i varje sekund. Fina klockor och andra instrument visar var rymdfarkosten befinner sig och hur det står till i maskinerna och hur besättningen mår och mycket annat. Landningen gick fint. Man föll ner i vattnet precis där man skulle och fiskades snabbt upp av en helikopter och fördes till ett fartyg. Där kunde de 3 rymdmännen lyckliga vinka till nästan hela världen som följde deras äventyr på tv-apparaterna. Det där hände alltså på sommaren 1969 och det är nu ganska länge sedan. Nya resor har gjorts till månen. Både Sovjetunionen och USA har landsatt ett slags bilar där som åker omkring och samlar upp mångrus och gör observationer. Så här ser den ryska månbilen ut. I framtiden kommer kanske att bygga hela städer på månens yta. Där kan människor bo lång tid för att undersöka vad månen är gjord av och andra saker. Ungefär så här kommer det kanske att bli. Och sen människan har utforskat månen så börjar hon kanske att resa till andra himlakroppar som ligger längre bort. Världsrymden blir full av stjärnor och planeter som väntar på besök. Större än du någonsin tror.